vårt samhälle. Ska man behöva spela sån maffiamusik från Gudfaren? Är det det du vill att folk ska ha på sina näthinnor och lägga sig avhuggna hästhuvud i sängen och ränka sitt blod? Är det underhållning? Tack så jävla mycket. Lite dåligt genomtänkt här uppe, men annars var det ju det man blev. Man blev det. Alltså ärligt hållas, är det inte mycket skit ändå? Här sitter folk nu. Vi har haft den värsta depressionen sedan 30-talet. Tänk alltså om jag, vad ska vi spela för checkbeat? Ja, vi kanske ska ta någon från en film som handlar om depressionens 30-tal. Tack så jävla mycket, det är pigga jobb alltså. Jävligt dåligt genomtänkt, det är bara det. Man blir nästan förbannad när man tänker. Alltså, här sitter dessa stackars människor hos. Dratt ihop sina sista jävla kåvöra nu. Du titta hur de ser ut. Det är ingen rolig syn att se detta. Du ser ju hur de här sargat folk du har framför dig. Är det roligt för dem? Är det, Lasse? Vi har haft ett jävla skit skattat om mig. Vi har haft ett jävla skit och det har varit det ena efter det andra. Det har varit jordbävningar och vulkanutbrott och skit och askmoln och far och askmoln. Men Lasse, det är snällt. Bara ge detta. Bara ge publiken detta. Tragedi och elände. Tack så jävla mycket. Ja, du har faktiskt rätt, Thomas. Va? Ja, jag tar in vad du säger. Jag tycker faktiskt för en gångs skull har du helt rätt. Är du säker? Ja, alltså det finns så mycket glada, positiva låtar. Tänk Jessicas Wake Up. 37 veckor på Svensktoppen. Den gör folk glada och lyckliga. Jag har tänkt fel i år, jag vet. Och, men, har du tänkt igen detta, Lasse? Ja, nu har jag tänkt igenom detta. Leffe, nu kör vi. Kom igen. Men Lasse, du är satt på mig. Skit i mig. Så tack snälla ni för ikväll. Kram, kram, hej, hej. Ha en fortsatt fin sommar.